Jag heter Johan Falk, matte fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och vi håller på att kolla på rörelsemängd som en del av fysik 1. Och i den här genomgången tänkte jag att vi skulle kolla på bevarande av rörelsemängd. Vad det innebär och hur vi kan utnyttja det för att bli lite klokare människor. Jag har delat upp den här presentationen i två delar. En med genomgång nu och sen tre exempel i nästa lilla video som du kan kolla på. Så, vi håller på att kolla på rörelsemängd. Rörelsemängd är en av de sakerna som är användbara att titta på för en fysiker, för att rörelsemängd är något som är bevarat. Den ändras inte och det gör att vi kan utnyttja för att räkna på massa saker och förutsäga hur världen kommer att bete sig. Och sånt kan man ju ha glädje av. Och jag tänker säga så här, att rörelsemängden inte ändras om det inte finns någon yttre kraft som påverkar under någon tid. Och varför säger jag det? Jo, förra videon så kollade vi på impuls. Och impuls är samma sak som ändring av rörelsemängd. Om vi har en kraft under en viss tid, så har vi en impuls. Den impulsen är samma sak som en ändring av rörelsemängd. Okej? Och det betyder att har vi ingen kraft, eller om vi har en kraft men den påverkar under en väldigt, väldigt liten tid, så har vi ingen, eller i princip ingen, ändring av rörelsemängd. Och det kan vi utnyttja. Sen kan man fråga sig, varför pratar vi om yttre kraft på det här viset? Vad menas med en yttre kraft? Ja, det är en kraft som där både kraft och motkraft inte finns inne i det system som vi tittar på. Om vi till exempel kollar på rörelsemängden hos en bil. Eller säg, ta två personer i en båt. Två personer i en båt är bättre. Och så håller de på och springer framåt och bakåt i båten. Så knuffar de båten fram och tillbaka medan de springer, för det är så pass låg friktion mellan båt och vatten. Och då kan man tycka att det ändras rörelsemängd och sådär, fast vi tittar på båt och person tillsammans. Men tittar vi på personernas och båtens rörelsemängd tillsammans, så kommer det faktiskt inte ändras. För personerna trycker båten bakåt när de springer kring där, men båten trycker personerna framåt. Och de krafterna kommer precis ta ut varandra, kan man beskriva med Newtons tredje lag om man vill det. Och därmed kommer även ändringen av rörelsemängd ta ut varandra. Så att det behövs en kraft utifrån. Om man sätter i åror och ror eller slänger ner ett ankare eller så. För att de här krafterna ska ändra båtens rörelsemängd. Vi ska kolla ett exempel på det här för att förstå lite bättre vad jag menar. Vi tar en person som heter Safad. Han skjuter med bazooka ute i rymden. Han är en rymdvarelse. Och han är någonstans långt bort från planeter och stjärnor. Så att det är i princip ingen tyngdkraft, ingen gravitation och sånt där omkring honom. Där ute hänger han och han har en bazooka med sig och den vill han skjuta med för att han är på det humöret. Då ska vi kolla på två saker här. Vi kollar dels på hela Safod med bazookaskottet. Och sen ska vi kolla på Safod med bazookarör och sen på själva bazookaskottet. Om vi börjar med Safod plus hans bazookarör här, så säger vi att han väger 100 kilo. Står stilla och då har vi en rörelsemängd från början på 0 kg meter per sekund. Om vi kollar på bazookaskottet här, det röda, så väger den 1 kilo hittar vi på och står stilla också, så vi har 0 kg meter per sekund. Totalt sett så har Safod plus bazookaskottet alltså en rörelsemängd på 0 kg meter per sekund. Ganska enkla beräkningar just nu. Och det är trevligt. Sen tar Safod och skjuter iväg det här bazookaskottet. Fump, säger det. Det får en ganska ordentlig fart utåt höger här. Och då vet vi att Safod kommer faktiskt få en liten fart åt vänster också. En hastighet åt vänster. Och det kan vi liksom känna instinktivt i kroppen att det blir så. För det är någon rekyl när han skjuter iväg det här. Men vi kan faktiskt också räkna på det och se hur mycket han rör sig åt vänster. Om vi börjar med att kolla på bazookaskottet här, så kan vi säga att det kanske åker med 50 meter per sekund. Det väger fortfarande 1 kilo, så rörelsemängden blir 50 kg meter per sekund i så fall. Vi har inga yttre krafter här medan Safod skjuter iväg det här skottet och skottet fortsätter rakt fram, för att det finns ingen gravitation eller någonting som drar det. Då är rörelsemängden bevarad. Ingen impuls. All rörelsemängd är kvar som det var innan. Det betyder att rörelsemängden efter är lika mycket som rörelsemängden innan.
den ska vara 0 kilogrammeter per sekund. Mm-hmm. Då vet vi att Saffods plus skottets rörelsemängd tillsammans ska bli 0 kilogrammeter per sekund. Vi vet att skottets rörelsemängd var 50 kilogrammeter per sekund. Så då måste Saffods vara minus 50. Kom ihåg att rörelsemängd kan vara negativ. Ja, riktning. Och räknar vi på det så får Saffod hastigheten minus en halv meter per sekund. För han väger 100 kilo. Så. Så kan man räkna på rörelsemängd. Se att den är bevarad. När man utgår från att den är bevarad så kan man få reda på några intressanta saker om hastigheter. Det här är faktiskt ett ganska intressant exempel om man tänker på hur man kan få fart när man inte har så här marken att ta sats från. När vi står på marken och hoppar så kan vi hoppa en liten bit. Men rymdraketer till exempel, när de ska lyfta och fara upp till ISS eller något sånt, så kan de visserligen få lite extra kraft när de lyfter från marken när det finns en startramp eller så. Nu gör de inte det, men de skulle kunna ta fart från det. Men när de är där 100 meter upp i luften, hur ska de kunna öka sin fart? Eller behålla sin fart för den delen? Enda chansen de har, eller vi har en yttre kraft, gravitation, som drar dem neråt, men de måste ändå hålla en fart uppåt. Enda chansen de har är att skjuta iväg grejer, ungefär som Saffod. De skjuter grejer neråt och så trycks rymdraketen uppåt samtidigt. Och det gör de, och en rymdraket väger ganska mycket. Så de måste skjuta iväg ganska mycket saker neråt med ganska ordentlig hastighet för att få rörelsemängd uppåt. Det är enda chansen för dem att hålla en hastighet uppåt. Och det gör de, det är bränsle och grejer som de skjuter ut med en jäkla fart. Kan vara kul att veta om man tycker det. Vi ska kolla på en sak till. Någonting som kallas för stötar. Och en stöt är en krock mellan två eller kanske flera saker som är kort. Och varför är det intressant att det är kort? Jo, för att det betyder att den här delta-t-grejen blir väldigt liten. Och då har vi väldigt lite impuls och det betyder att vi har väldigt lite ändring av rörelsemängd. Om man säger att en stöt går så fort att vi kan försumma de yttre krafterna. Så om vi har två biljardbollar som krockar, en typisk stöt, så sker den stöten kanske under en tiondels eller hundradels sekund, jag vet inte. Och vi får väldigt starka krafter mellan bollarna som skickar över rörelsemängd från den ena bollen till den andra. Men alla krafter runt omkring, gravitation och sådana grejer, friktion, är så pass svaga att de kan vi strunta i. För de krafterna gånger den korta tiden blir i princip ingenting. Speciellt inte i jämförelse med de här krafterna mellan bollarna. Och just det, och det betyder att den totala rörelsemängden mellan, sig två biljardbollar bevaras. Före och efter stöten, precis före och precis efter, så är rörelsemängden för de här två tillsammans lika mycket. Och det kan man använda för att räkna på vad som händer i olika sådana här system. Och det ska vi göra, men vi ska göra i nästa video. Innan vi kommer dit däremot så ska vi lära oss tre fina ord. Det är sätt att klassa stötar på, som du säkert kommer dyka på, träffa på i fysikböcker och kanske fysikprov och kanske någon annanstans också. Det första är något som heter en elastisk stöt. Det är en stöt där rörelseenergin bevaras. Vi har lika mycket rörelseenergi före som efter stöten. Och det behöver inte vara fallet. Det behöver inte alls vara fallet. Men ibland är det så, speciellt på atomnivå och sådana grejer. Där är det elastiska stötar. Men rörelsemängden alltså bevaras alltid. En oelastisk stöt, då är det bara rörelsemängden som bevaras, medan rörelseenergin inte bevaras. Den förändras på något vis. Och sen finns det något som kallas för fullständigt oelastisk stöt. Det är två föremål. När de har krockat så hänger de ihop efteråt och rör sig åt samma håll. Lika fort. Som två lerklumpar som smälter ihop liksom och åker vidare tillsammans. Det är det. I nästa video ska vi kolla på tre exempel på det här, men det tar vi där. Vi ses där. Hej då!